stående-ovationer. Mäktigt. Jaha, du, min unge man. Du får det att verka så otroligt enkelt. Ibland glömmer man bort att all den träningen ligger bakom för att det ser så enkelt ut när du gör det. Jag önskar att du ibland, jag förstår att det är extremt mycket att tänka på, men det hade varit jätteskönt att någon gång se dig lyfta blicken mot oss så man kunde få lite ögonkontakt. Men annars, du är ju fingerfärdig utan dess like och extremt duktig. Och jag är så imponerad utav unga talanger som du som faktiskt ägnar sitt liv i så tidig ålder åt att verkligen sitta 2,5 timmar om dagen. Jag tycker bara det är värt en applåd. Tack så mycket. Du har det yttre också, det är viktigt. Så du kommer få jättemånga tjejer efter dig. Ja, jag får hoppas. Och det är väl bra, då har du inte missat någonting. Du har röstat på grön. Jag tycker precis som dem. Tack så mycket.